Hej, hej och välkomna till min kanal. Jag som är Lärgård Plis, och då ska vi spela lite golfet med Johan. Det är skönstjärna där. Jag vet, och det är små snäckor där. Jag misstänker att de studsar på dem om man skjuter på dem. Jag tar väl och åker iväg här och ser vad som händer. Det gick ju helt okej ändå. Man ska ju ta ett litet skutt här och inte bli för besviken. Jag blev för stark i... Jag blev för svag. Nej men helvete. Och för er som inte sett förra golfvideon så var det ett tag sedan. Men då... Gå och se den. Ni får kanske leta lite. Men... Har du fått hjärnsläpp? Det var snyggt faktiskt. Snyggt. Vad händer? Jag vet inte. Det går dåligt. Hur låter det? Min skärm så studsar du på kanterna och sen studsar du i hålet. Det gjorde jag inte på min skärm, kan jag berätta för dig. Nej, jag slog 9 slag på den banan. Det börjar lite segt för dig. Johan, ta i för kung och fosterland nu. Okej. Stanna! Rulla, rulla, rulla! Hej då! Hej. Då. Då börjar vi då min upphämtning nu. Ja. Ett slag i taget. Ja. Så där, det gjorde jag bra. La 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 la. Fantastiskt. Jag tänkte att man kunde... Du tänker så, du. Jag vet inte om det var rätt. Där är hålet, okej. Okay. Mm. Kanske inte någon succé, men... Nej. Men det var inte sämre än innan. Ja, men så kommer du upp hit! Din lilla skvätt... Kotlett. Får jag inte det eller? Nej. Knålar dig där borta på andra sidan banan och mysa där. Det luktade snäckskal. Det är ett hål där. Nej, jag var uppe. Det är fusk. Jag var uppe. Stanna. Fan också. Här ligger jag bra. Rulla då, rulla då. Nej men den är ju helt jävla fel på den. Jag hade en jättebra plan. Vad är det för hål här? Jag gillar inte att det är hål här. Ja, men jag lägger mig här då, så att... Jo då. Hål. Jag vill inte... Ja, men det jävla nätet var ett nät. Jävla planknät, kan jag berätta för dig. Men det var tur att det nätet var ett nät, för då är nätet precis där det ska vara. I vägen för mig och mitt liv, menar du? Det också. Ja, men jag missar den då. Jag har två saker samtidigt. Och så lägger vi här, för att hit kunde jag fan skruva bollen utan problem. Här ligger jag inte bra, Johan. Det finns värre saker att ligga. Ja, men jag... Jag orkar inte, Johan. Nu vet ju folk i alla fall att vi är urusla på det här spelet. Nej, men det säger du inte. För mer att alla... Det är lite läskigt. Gick det bra? En kanon här. Ska min med kanonen? Sådär ja. Jag kan säga att du lyckades bättre än vad jag gjorde. Alla av de här gångerna. Men hur fan hade de tänkt det här? Det är en trasig kanon här. Den ska du åka in i. Skulle man in i kanonen eller? Ja. Och ska man åka runt i kanon här, eller? Jag har misslyckats totalt. Kan jag säga. Vart ska man? Ja. Till nästa bana. Nej, det ska man inte vända om. Man ska in i huset, ser du väl? Ja, där skulle man. Varför siktade kanonen dit borta? Inte vet jag. Den ville väl dit. Fusk. Ja, säg du som har slagit typ ett slag på hela banan. Hoppas du inte kommer fram. Det är klart du gör det. Fy fan, vad illa det går. Det går inte så bra för dig att ta in slagen. Nej, jag vet, men det är bara 8 slag efter så det är lugnt. Det är topp där. Det var ett skutt. Bara så du vet. Jag ligger före dig. Ja, men jag ligger i vattnet.
Ja, och jag gör värsta mesrullet här också, för att det tycker jag var bra. Här var den ballan som jag siktar på med kanonen. Ja. Det var ju bra gjort. Kolla masterslaget här. Oh, det är så bra, Johan. Jaha. Stanna! Jag var uppe! Ja, men jag rullar i en sanddyna. Stanna! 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 Helvete. Som att födas. Om och om igen. Ja. Nu då. Aha. Nej! Nej! Okej. Okay. Så ja. Så ja. Och här kommer jag rullandes. Like a boss. Som en boll. Ja, men där kunde man studsa, ja. Jag har slagit så många slag. Så, tack. Nej. Jaha. Jag är en kanon. Ja, jag också. Var ska man? Uppåt, där ska man. Du ser plankan där kanske. Ja, eller? Kom igen. Rulla då. Här kommer jag. På mig. Rulla då. Hej då. Må Johan att det aldrig förtjänat att misslyckas. Nej, jag vill i. Va? Ja, men jag kommer ju för fan inte klara det här någonsin, kan jag berätta för dig. Helvete. Jag hatar såna här banor. Stanna! Det värsta var att jag hade så här, nu kan jag ta in slag här. Nej, kan jag inte. För jag är sämst i hela världen. Ha! En basketboll där. Jag märkte det, men jag la upp mig här så att jag ska inte klaga. Åh, okay. Mysigt. Kunde ha varat mig att det var två klossar också. Det är två klossar. Okej. Okay. Hopp. I want to cast a spell. Jag kastar flare. Helvete! Ho! Nej, det är inte sant. Nu får du för fan bättre... Ja! Nej, Johan. Gamla mollusk. Ha ett bra liv. Jag drar. Hej då. Ja, men du kommer fram då naturligtvis. Det är klart du gör det. Ja. Ah. Jag är coolare än en sandal. Mm, jag kommer inte komma in i hålet heller, för jag ligger så jävla sämre. Sådär, ja. Jag kommer in i hålet. Ja. Två slag sämre än dig fick jag, naturligtvis. Ja. Oh. Hole in one. Hej! Jag fick ett hole in one, fast jag studsade i hålet. Ja, gjorde jag också förut. Ja. Varför blir det så hårt? Hej! Men jag tar in ett slag så det var ju bra. Bara några kvar då. Bara 14 hål, slag kvar. Det är lugnt. Oh, nej. Nej! Fan! Oj, Johan! Klart... Det ser jättelöjligt också när du slår, för att... Det stämmer inte riktigt med med min skärm. Nej. Och så missar du. Kom igen då! Kom igen då! Åh, gud vad skönt. Jag vill inte kalla det för miss. Det skulle jag kalla, för du satte den inte. Kolla, jag tog in 4 slag. Nu är det bara 10 kvar, Johan. Ja. Det här kommer aldrig gå. Det gjorde inte. Believe. Måste du plocka fram gamla 90-tals hits här. Antilop. I believe. Inte den... Okej. Okay. No. Hur gick den inte i, Johan? Det var inte 90-tal. Nej, det var inte. Är du nöjd? Nej, det är jag inte. Nej, men det är inte sant! Du är så jävla flit! Du var ju på väg till Askersund med den där bollen. Och sen bara, nej! Johan? Var ska vi?
Jag tror man ska in i tunnlarna där uppe. Mm-hmm. Från andra hållet. Går du att gena på de här plankorna? De ser lite rassliga ut. Går du skjuta mellan där? Det var ett rep där, kan jag berätta för dig. Mm. Nej! Men jag lägger mig här istället då. Här var det ju sämsta man kunde göra. Ja, men så åker jag för långt! Stanna lite oss! Nej! Jag var ju på! Vad är det här? Ja, men nej! Jag var på! Och så rullade jag ner från... Helvete! Ja, men det kommer inte gå. Nej. Jag kommer aldrig gå. Är du ner igen? Och så kommer du upp. Och så... Nej, jag kommer inte upp. Jag går. Johan, jag kommer inte upp. Jag kommer inte upp. Kan jag stanna på de här plankorna? Jag har skjutit stolpe ut två gånger nu. Sådär ja! Hej då, glada världen! Jag hatar det här kan spelet. Kan jag stanna på den här? Ja! Stanna där! Nej! Fan! Helvete! Woho! Vad hårt det ska bli! Stanna! Stanna! Nej! Kom igen då. Nej! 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 Fan. Eller jag fick i den tror jag. Jag fick i den, Johan. Jag fick i den. Klart, ja. Det fick inte jag. Men du, jag stod fucking 10 slag. Du är här nere. Ja, jag tryckte på R. Ja. Känner hur den här banan tar fram det bästa från oss. Mhm. Mhm. Ja, men så kom igen då. Nej, kom igen. Nej. Ja då. Nej. Va? Jaha. Ja. Ja, men det var ett slag jag tog in, Johan. Ett slag. Det ser jävla illa. Nej. Du, man kommer tillbaka här bara så vet. Ja, eller fått hole in one. Åh! Ja, men jag... Stanna! Din gamla affär. Och plupp. Par. Varför spelar jag det här spelet, Johan? Jag mår ju bara dåligt av det. Åh, varför övertygar du mig? Övertalar du mig? Jag vet inte, det var inte så svårt. Åh, du kommer ju upp också, ditt as! Kom igen! Ida! Helvete. Ja, men... Tror jag kommer. Hur många slag tror du jag får? 8, 9. Innan tiden tar slut, för jag ska åka fram och tillbaka i 1 kilometer i timmen. You can do it. Johan. Jag hoppas att du kan ta dig till andra sidan i alla fall. Skjut mig i stjärten. Det blir måste inte bättre. Slå exakt samma slag. Sådär! Ja, andra sidan! Är ni klara? Kom igen då! Det var nära. Det var kul. You can do it. Nu så. You did it! Ja, 7. Jag sa 7 slag. Ja. Mitt hopp om att knappra in här försvann lite precis. Åh nej! Åh ja! Eller, ja. Ja. Hej! Wee! Nej. Nej. Jävla spel. Nej. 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 Det går inte så bra det här, kan man väl säga. Oj. Ja, men mitt slag gjorde inte någon glad direkt. Ja, men ja då. Johan. Det blir värre. Dutta mig fram istället. Bara. Kom igen, rulla då. Rulla, rulla, rulla. Nej, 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 nej. Känner du till? Nej! Jaha.
För hårt där, Johan. Och så rullar du lite till då, lite till. Fan, vad bra det blev. Ja. Det var tråkigt för mig. Ja. Nej! Ja, jag tar i kapp några slag nu, så putsa siffrorna något. Ja. Ja, men jag ska ta igen 11 slag nu då. Då måste du göra hole in one, jag måste slå ut för att det ska bli oavgjort. Eller? Räknar jag rätt nu? Nej, för då har jag ju slagit ett slag. Ja, just det. Det är en basketboll där, säger jag. Ja, jag lägger mig här då. Ser inte jättemycket än jag ska slå. Den blir bra. Säger vi. Kom igen då, rätt ner i kalufsen. Va? Ja, men jag slår för hårt då. Du vet så här, inte så här lite för hårt, utan så jävla hårt så att jag vet inte, vilken typ... Helvete. Jävlar! Det kom bra där. Nu då. Tack. Va? Oh. Ja, men du kommer sätta den här så får du samma som mig, så kommer inte kapp någonting på den här heller. Eller så är du inte det, du är ett alternativ. Oh. Ja. Lite bättre siffror blev det. Ja, men det var inte mycket. Jag fick inte 100 slag, så kan man tänka. sådär ja, vad fint det blev. Och det var faktiskt allt för den här videon. Så tack så mycket för att ni kollade på det här. Glöm nu inte prenumerera om ni inte redan gör det, och lämna en tumme upp och dunka dit en kommentar också naturligtvis. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Jajamensan, det gör vi. Tack så mycket och hej då.